Okej. Ja, algebra, det ska vi prata om. Som jag har sagt innan, det finns olika ord eller olika begrepp i er bok. I början av kapitel 2, det finns begrepp som vi kommer att gå igenom. Men det är jätteviktigt att ni kan dem även på er modersmål. Och så har ni arabiska som modersmål. Ni måste se till att ni kan dem även på er modersmål. Inte bara på svenska, så att det blir lätt för er att kunna använda dem sen. Till exempel, vi kommer att prata om prioriteringsregler, algebraisk uttryck, variabel, mönster, talföljd, ekvation, vänsterled och högerled, prövning, likhet och bekant. Dessa kommer vi att prata. Dessa ord kommer jag att prata lite. Så för att börja med, jag ska prata om prioriteringsregel direkt. Jättefin dag idag. Okay. Prioriteringsregel handlar om regel som ni måste kunna göra först för att kunna svara rätt. Så den första vi som ingår i den här kursen, det första, om ni ser alla dessa, det första ni ska göra är parenteser. Okej, det ser ut så här, parentes. Tvåan, ni måste multiplicera. Och sen vi har dividera. Så ni måste multiplicera först. Eller dividera. Okej. Tre. Då måste vi, det sista är addera. Eller subtrahera. Addera. Det var fel. Subtrahera. Fel. Så har vi addera och subtrahera. Till exempel. Okej, hur skulle vi svara den? 21. Minus 5. Minus 5. Minus 5, säger Faruk. Amir. Ah, är det Amir? Låter som Faruk också. Okay, 5. 5. 5. 5. Blir 5. Minus 5. Minus 5, säger Amir. Nej, inte minus 5. Okej. 3 minus 8 blir 5. Okej. När blev det så? 2 gånger 4 minus 3, 5. Okej. Så här är 3 minus 8. Här är 3. Är ni med? Okej. Vad såg vi i kapitel 1? Om det är minus emellan, vi måste gå till vänster. 8 steg. Då måste vi hamna i. Vi ska gå 8 steg. Då måste vi hamna i. Minus 5. Frågor om det? Svaret är minus 5. Fråga hittills. Det är det. Lätt. Det är lätt, okej. Okay. Så har vi. Men om du vill att till exempel visa dig lösning på provet, vi ska rita? Nej. Eller hur vi ska visa dig att vi förstår hur vi gör?
Den här. Bara att görs. Ja, precis. Då har du visat redan. Men om du har skrivit bara minus 5 där, då har du inte visat. Ser du skillnaden? Då har du visat den här. Okej. Okej. Om vi har parentes och ni ser ingen multiplikation, då fattar man att det här är en multiplikation. Alla fattar? Så om det är parentes och ni ser ingen multiplikationstecken där, då fattar man att det är en multiplikation. Okej? Så, hur ska vi göra? Blir 90? Blir det 90? Hur gör vi då? Kanske måste vi 41 minus 26. Precis, vi gör först parentesen. Så vi har 6 multiplicerar med? 41. Nej. Vi gör först den i parentesen. Multiplicera med 15. Jättebra. 6 multiplicera med 15. Och det är lika med? Det blir 90. 90. Okej. Hur kan räkna det 90? 6 gånger 15. Alltså 15 multiplicerar med 6. Så har vi 30. Och sen 9. Okay. Men vi kan också göra 6 multiplicerar med 45. 41 menar du? 41. Ja, det är avancerad. Vi kommer att göra det sen. Inte just nu. Okay. Just nu vi måste följa den här prioriteringsregeln. Okay. Jag fattar vad du menar, Abdulamir, okay. Men just nu vi måste göra den här. Vi kommer till det. Inga problem. Okej. Först vi räknar 4 multiplikation 2 blir 8. Mm-hmm. Så har vi 8 här. Och så vi kan räkna minus 3 plus 8 blir minus 5. Mm-hmm. Varför det? Hur tänker du nu? Kanske 12 delar 10. Mm, precis. Det är jättebra. Sen plus 4 gånger 2. Mm, jättebra. Så vad blir det svaret med den här? Ja. Den här först. Och sen den här. Okej? Okay. Ja. Vad blir det svaret då? 12 dividerat med negativ 3. 12. 15. Den är 4 och sen plus 8. Mm, 12 dividerat med negativ 3. 4. 12 dividerat med negativ 3. Minus 15. 15. Minus 4. Jättebra. Eller negativ 4. Okej, okay. Det är aldrig positiv. Så kom ihåg nu. Det här är inte i A-nivå. I A-nivå vi pratade bara om positiva tal. I B-nivå pratar vi om positiva och negativa tal. Så ni måste tänka på det nu. Och vi har gått igenom det många gånger. Och svaret blir? Minus 4. 4. Svaret minus är 4. Inte va? Negativ 4. Om det är plus emellan, vi ska gå höger. Det blir varmare betyder det. Okej? Okay? Så om det här är 0, här är negativ 4,
Vi ska gå, det blir varmare 4 grader. Nej, 8 grader, inte 4 grader. 8 grader så har vi i 4. Okej. Okay. Okej, okay, vad bra. Har ni glömt redan kapitel 1? Ni har nyss haft prov. Okej. Okay. Tips till er. Studera inte bara för att klara provet. Ni måste förstå vad ni gör. Okej? Okay. Kanske det är den som blev fel. Studera inte bara för att klara provet. En fråga. Mm? Om vi ska inte räkna med den som du säger, vi ska gå till varmare, ska bli plus. Räkna inte så. Sen vi ska bara titta på stora siffror. Och sen vi ska ta med den stora siffras tecken. Negativ eller positiv. Det går eller? Ja, det går bra. Den är jättebra. Den där är jättebra. Okej? Okay? Yes. Jättebra. Det så är det ju med vuxna. Ni har ju olika strategier. Ni har lärt er hur ni gjorde det som barn eller genom åren. Och använd dem. Det är inget fel att använda dem. Okej? Okay? Problemet okay. är att om ni kan inte använda dem, då är det problem. Mer fru Anna, mer exempel eller är vi nöjda med det? Vi kan ta svårare om det finns. Mer exempel. Mer exempel, okej. Okay. Den här är division. Så. Först vi kan lösa 2 minus 5. Bli minus 3. Mm. Så har vi 3. 3. Det blir 3. Det blir minus 9. Det blir negativ 9. Sen. Minus. Plus 4. Minus 10. Blir minus 6. Negativ 6. Negativ 6. Vi kan räkna med minus 3 före. Vi kan dividera med negativ 3 där. Okej. Okay. Eller är det den som du har tänkt, eller? Ja. Okej. Okay. Vad händer med 2? Vi måste väl skriva det också. Minus 2. Okej, okay. Och sen? Minus 9 dividerat med minus 3. Vad bra. Plus minus 6. Ja, men vi kan räkna den nu. Plus minus 6 dividerat med 2. Ja, vad blir det? 3. Nej. Ah, förlåt. Det blir 12. Minus 3. 3. Minus 3. Ah, Taksim. Taksim Amir. Jo. Minus 3. Ja. Det blir 3 plus 3, det blir 0. Precis, det här är 3. Och vi är negativ 3 där. Där är 3 minus 3. Därför att de är olika så blir det negativ. Det är 0. Okej, okay. Och jag är säker att ni kan hitta jättemånga problem i boken som ni kan träna med. Okej, okay. Frågor hittills?
förklara igen den här övningen. Vad har vi? Vilken av dem som, vilken del som jag måste förklara? Varför vi plusar inte minus 3 med minus 6 och sen vi dividerar 2? Okej, det var en jättebra fråga. Tänk på det. Men prioriteringsregeln säger att vi måste göra parentes, multiplicera och dividera och sen addera och subtrahera. Aha, det är strategi. Vi måste skriva då. Inte strategi, är regel. Regel, ja. Regel måste vi följa. Samma sak när vi följer reglerna i trafiken. Annars hamnar vi i fängelse eller böter och sånt. Det är samma sak med den här. Ni hamnar kanske inte i fängelse, men ni klarar inte uppgiften. Om ni följer inte följer uppgiften. Kan jag använda brockform också, Rondo? Man kan använda brockform. Man kan använda brockform. Jag kunde skriva den här uppe här. På det här sättet. Till exempel. Det är exakt samma. Okej? Okej, då räknar vi först. Då räknar vi först parentesen. Så har vi det är minus multiplicera med negativ 3, dividera med 3, negativ 3. Addera med negativ 6. Dividera med 2. Då har vi 3 plus negativ 3. Då har vi 0. Så det går bra med brocktal också. Jag tror vi måste gå vidare. Okej. Till exempel nu. Vi ska titta på algebraiska uttryck. Okej, algebraiska uttryck. Ni som kommer från Mellanöstern, algebra kommer därifrån. Han som heter algebra, kanske. Jag vet inte om det är jag har sagt det på rätt sätt. Men han som introducerade den här kommer från Mellanöstern. Så de flesta som kommer från Asien är duktiga med algebra. Därför det kommer därifrån. Okej. När vi pratar om algebraiska uttryck. Till exempel, jag har 3x, addera med 4, till exempel. Det här är ett uttryck, det är inte en ekvation, det är ett uttryck. Den här trean, konstant koefficient, okay. X heter variabel. Och fyran heter konstant term. Okej, kommer ni ihåg termen i kapitel 1? Så när vi har term, eller vi har term, subtraherar med term. Det betyder att om det finns plus eller minus emellan, då har vi term. Okay. Var konstant, det är jätteviktigt att ni måste veta den. Konstant betyder att den ändrar inte sig. 3 är hela tiden 3. Amen. Och 4 är hela tiden 4. Det är konstant. Variabel däremot kan ändras. Till exempel,
3x, det är 4, och så säger du att x är lika med negativ 2, inte med parentes. Så jag ska räkna den, istället att jag skriver x där, då skriver jag, vänta lite, då skriver 3 multiplicerar med negativ 2, om det finns ingen som säger här mellan en variabel och en konstant, då skriver man multiplikation. Adderad med 4. Så har vi, som någon sa nu, minus 6. Adderad med 4. Då har vi minus 2. Negativ 2. Okej. Okay. Eller om jag säger samma uttryck, jag har 3x. Adderad med 4. Men denna gången en halv. Då har jag 3 multiplicerat med en halv. Adderad med 4. Och det här är 1,5. Hoppas jag att ni förstod det. Ja. Mm. Vi halverar 3 igen. Det är 1,5. Adderad med 4. Och det blir 5,5. Så ni ser att en variabel ändrar värde, men en konstant, den ändrar inte värde. Okej, okay. Frågor? Hur kan räkna det 1,5? Okay. Kommer ni ihåg i kapitel 1, det är 3 multiplicerat med en halv. Kommer ni ihåg det? Ja. Precis. Så tre gånger. Vi har en osynlig ettan där. 3 multiplicerat med 1 är 3. 1 multiplicerat med 2 är 2. Och det är 5. Okej. Okay. Okay. Mer frågor? Nej. Nej. Känner ni er bekväm med den här också? Ja. Vad bra. Då säger jag att vi är i. Att ni ska göra den här under helgen och till och med tisdag. Sidan 58 till 63. Nej, inte 63. Förlåt. 67. 1 till uppgifter. 1 till 45. Det är på tisdag. Och idag jag ska sätta i, jag ska ladda upp den där övningsuppgifterna för hela kapitel. Så att ni har tid att gå igenom dem. Som ni har sett, då har vi prov. Nästa prov blir det vecka 9. Det är inte så många veckor kvar på den. Så det är därför jag ska ladda upp idag. Frågor? Vi ska fortsätta studera våra distanser där.